found something which I don't think you would have seen. It was an interview on Norwegian television where they just turned up at his house. The house, I think, you'd bought him. 2004, the year before he died, and just before the big Euro final. And they just talked to him on the doorstep. And if you don't mind, I'd like to just play you the clip, because I think you'll find it very interesting. På plass, mjukt, det är fantastiskt. Fick mycket hundbos, det är en fund, det kan jag skriva. Jag vill att du är glad och vågar, smäll, men jag vågar, för det är smäll, så att en gransk, men det är kapacitet, men jag fick mycket. Det är klart. Det är mjukt mot oss sen. Men hvor er det for en indre svar? Hvor er hans nærmeste støtte? Ja, han spørger exactamente. Jeg kører ind, kører ind. Min mor er en guardacostas, kører ind. Det er for godt, at jeg er en guardacostas. Very emotional. I never saw the video. I never saw that video. Unbelievable.